Gunilla är lite trevligare idag. Maria, är du vaken? Jättefint att du... Har du sovit gott? Det var ju som att sova i någon öststat eller något sånt där. Här har jag dukat upp riktigt. Vi har cucumber, paprika, tomater, ost som du gillar. Vi har sån här knäckigt bröd. Lite kaffe och förstås ett gott kallt vitt vin. Okej, Maria! Vad ska vi göra idag då? Vi ska väl åka hastigt härifrån, va? Alltså, jag kan inte vara i det här. Det är så dammigt, det är så äckligt överallt. Det är så viktigt. Här finns ingen stil, ingen klats på det här stället, Maria. Jättelång promenad så att vi får se den svenska Swedish Summer. Då måste jag ha bra skor.